Hej allihopa! Hej! Fikat kommer definitivt inte räcka till, säger jag här idag. Det var väldigt kul att så många kom. Jag har hört att vi kanske skulle ha några som inte gillade oss här idag. Om de är här någonstans. Då skulle jag vilja tillägga någonting först bara. Jag är sexbarnsmamma. Jag har sex barn. Vårt land är ju känt över hela världen för att vara ett fritt och öppet solidariskt land. Det är fria, goa Sverige liksom. Och jag kan säga att när jag såg valresultatet från SD så skämdes jag för att vara svensk. Jag skämdes för att vara svensk. Verkligen. Av detta kan man ju få känslan av att ordet neutral inte har samma innebörd längre. Och så att vara neutral och sitta hemma är inte så bra det heller. Man kan få många värsta scenarier om vad detta kan leda till. Vi är här idag för att sätta ner foten och visa alla att det här är god. Det här godkänner inte vi. Massmedia, Aftonbladet, som är en av de bidragande orsakerna till varför Sverigedemokraterna gjorde skutt i opinionsmätningarna när man publicerade Jimmy Åkessons stark främlingsfientliga islamofobiska artikel på bästa publiceringsplats. Och det här är ett gemensamt ansvar som vi alla har att försöka vara en motvikt mot det här. Och det kommer inte att bli bekvämt. Jag tror att kampen kommer inte föras på Aftonbladets kultursida. Hur mycket vi än älskar Åsa Linderborg, för det gör vi verkligen. För hon är verkligen en fyrpåk i kampen mot rasismen. Men det är inte där kampen ska föras. Det måste föras i kollegerummet, i byggbyschorna. En människas hudfärg, ras, språk och födelsort har ju ingenting med mänskliga kvaliteter att göra. Att gradera människor med en sån måttstock står i bjärt kontrast till principen om alla människors lika värde. Jag säger återigen, gråt inte, organisera er. Tack för mig. Tack så mycket, Petra. Vår nästa talare, innan avmarsch, Lennart Andreasson, vänsterpartist. Och här i landet har vi fått in ett rasistiskt parti i riksdagen och det är bedrövligt. Och vi har fått in något ännu värre i Grästorp, ett rent rasistiskt parti. Alltså det bruna avskummet har vält upp i klaken i lilla Grästorp och hamnat i parlamentet. Det är ju bedrövligt. Där säger man att man vill ha ett Grästorp som är bara till för etniska svenskar. Och man säger att det spelar ingen roll hur många generationers invandrare du är, så blir du aldrig svensk. Det har de här löften att inte har lösa genom DNA-tester, som om det skulle finnas någon DNA som visar vem som är blågul och inte. De är så dumma som man borde egentligen inte behöva stå och kommentera dem. Men det finns ändå 102 människor i Grästorp som har rötta på nötterna. Men även SD har sitt ursprung i samma rötter. Det är också ett ditt maktskyddelseparti att bevara Sverige svenskt. Det är deras ursprung. Så de har helt klart sina rötter i nazismen. Men de har under senaste år försökt att tvätta bort den här rasiststämpeln. Och de har ju lyckats sådär, ska jag säga. Går man in och läser programmen som Lisa har gjort, så visar det klart och tydligt att de fortfarande ligger hemma där.